Om det är någonting som har sommaren till så är det alla aktioner och loppisar som poppar upp lite runt om i landet. Ni ser de där skyltarna vet, när man kör på vägen. Och det senaste året så har ju intresset för gamla prylar och att fynda bara ökat. Håller du med mig, Thomas Österman? Absolut så är det. Ja. Det är en stigande kurva. Ja. Men, men det här med loppisar, då går det att göra loppisfynd eller är det mest gammalt skräp? Det borde både och, men det går självklart att göra fynd. Framförallt på de skyltarna där det står loppis eller något sånt. Där. Man åker förbi en handskriven skylt på en gård. Där kan man fynda. Uh -huh. det, det är det roligaste. Ja, det mm. kan jag hålla med om. Jag har ja. stannat till ibland faktiskt. Kanske inte alltid på mitt initiativ. Nej, men men vad, vad har du med dig? Det, det? Är det här loppisfynd? <laughs> jag tänkte sådär, det är, Loppis och sommaraktioner är ju lite grann, det går ju hand i hand lite grann. Ja. Att dyka upp på en sommaraktion är ju otroligt spännande. Det första jag köper är alltid en stol. till att börja med. med Jag tog med mig en stol att som får symbolisera liksom det första man köper på en till exempel. Och så gummistövlarna och paraplyet ligger alltid i bilen. Men det här får vi symbolisera ungefär liksom vad man kan hitta. Och Det är väldigt mycket bruksförmål, gamla bruksföremål. Udda, roliga glas kan man ju alltid duka fram. Med. Det är skönt att servera lite rosé innan när gästerna kommer. Det är snyggt med lite udda glas också, på en ja. måste jag säga. Och Går man på loppisar eller på så, väl, så kostar de här glasen kanske en femma stycken, 10 styck. En tio styck. Och det, är liksom, det är lite kul att servera på någon gammal plåtbricka så har man lite udda glas. Ja. Det är lite sommarkänsla. Bra tips. Absolut. Ja. Och karaffen här är ju ett måste, jag har om det varje gång jag är här. Att en bag på bordet är absolut förbjudet. Och det är nästan samma sak med en tycker jag. Så att en snygg karaff är inte heller så dumt. Just det, då kan man ju dölja om det är någon billig produkt man har införskaffat exakt. också. Så. ja Vad har vi mer? Jo, en sån här fråga bara. Mm. Hur vet man att man har gjort ett fynd? Jag menar, ett fynd kan ju vara att om, jag, om det är nu, precis exakt det här- en var du det är nåt för någonting den här är jättefaktiskt när du ska stryka dina skjortor det är den ah, gammal gamla som mormor hade man tänkte skjortan i sin mans dräck lite där Jag stryker faktiskt skjortor men ja, ja. Eh, men hur Nej. vet man att man har gjort ett fynd ett fynd vet man egentligen att det är först en dagen där du säljer det igen alltså, om du köper en sak men ett fynd kan ju vara så mycket mer än ekonomiska liksom, aspekter mm. ett fynd för mig kan ju vara någonting som jag har länge letat efter eller sista pusselbiten i någon samling man saknar det kan vara allt från det sista fotbollskortet för en kille, eller en, en, en figurin av något, något slag som är den sista i någon serie. Och så här. Det är ju ett fynd, även fast den inte behöver vara dyr. Ja, för det kan vara värt olika mycket för säljaren och ägaren, båda kan vara nöjda. En bra av med det och en får någonting ja. som man verkligen har längtat efter. Och sen, och sen har ju, värdet men en, en, en kille som hittar ett kinesiskt stekfat till exempel i, på en på, på loppis för en hundralapp, och så säljer han det till Polen för 300. Han har ju gjort ett fynd. Medan kompisen i sin tur säljer vidare till på någon annan location som kanske han får 800. Och den köper den där, säljer den sen i, i, i sin butik i Stockholm för 2-5. För Alla har gjort ett litet fynd. Alla har tjänat pengar. Så ser det ut. Ja, och någon oh. gjorde det riktigt stora fyndet. Och vad kostar den så här, det här fatet? Nej, fartet? Hitta med ja. sån stekfat som är helt för det ska man också. Ja. Man ska ju alltid ha med sig lilla luppen så där. Titta noga, känna efter sprickor och, och lagningar, och ifall det är trasigt. Men om man hittar ett, ett fint, helt stekfat så är det ju en tusenlapp på en bättre auktion. Och På en bonaktion så kanske det är hälften, och då har man tagit i. Då är man en stark budgivare. Ja. Eh, gamla bruksföremål, ja. sa du. Eh, vi har ju en del här. Vart har man? Det är det ju många som har till exempel på bokhyllan och på ja, väggen. Det är, ju, och det är ju inredningsföremål idag. Jag, menar, jag tog med mig lite... mig Inrikesförmålet av det brutalare saken ja, idag, de där är ju ganska brutala sporrar, det är ju ingenting man använder, man slaktar ju en häst om man tar på den där, ja. det går ju inte. Så de där är väl lite, lite kul att ha, lite cool. Ja, man är man en hårdrockare som gillar lite tuff musik så är det där en perfekt grej att ha på hängande på väggen. Ja, precis. Så jag tror inte man har den på sig för att, Nej, det är i, rätt Ja, de är det. Hårdrockskonsert kanske, ja. ja. Men, men det är ju liksom mer roliga, gamla bruksförmål som idag inte har någon användning, men som är jävligt snygga liksom, är ja. läckra. Ja, det är också... Och det här ska vi inte prata om, men det här är kanske det mest brutala jag har haft med, med någon gång. Eh, vet du vad det är? Ja, det skulle ju kunna vara en högaffel. Det skulle också kunna vara något från den godomliga komedin. att tänker någon sorts jävla ja. gaffel. Nej, det, har ju, det har med vatten att göra. Den här är ett, ett juster ah, okay. som man fångar fisk med. Framförallt ål. Ja, ah, förstås. Åljuster. Då kan man tänka sig att den stackars ålen som fastnar på det här, den, den, den är det slut för. Den är enormt tung. Ja, ah. Men den här ska snabbt liksom ner i vattnet och hugga en nål. Det är ju inte heller någonting man använder idag. Ska jag känna på den? Mm. Ja, den Ja, var riktigt tung. Ja, men den är mm. ganska läcker, kul, rostig pryl att ha. Sådär. Mm. Om, man nu, om man nu är inne för det, eller prylar. Och framförallt, det kan det bli en conversation piece. Mm. Eh, som som liksom en dudda inslag i hem. Ja, just det. Jag vill bara ställa frågan om vi vet vad det här är för någonting. Ja, exakt. Ah. Nej, men sen är Det, så här, det här är ju skålar, jag använder dem eh, varje dag i stort sett. Och har du köpt dem på Loppis? Nej, jag köpte köpt på Loppis. Eh, eller på, möjligtvis på en sommaraktion. För mm. mig är det same, same, same lite grann. Men där är jag köpt på en sommaraktion här majolika krukan. Där köpte jag faktiskt för någon helsen Hundra spänn. Ah. Det tycker jag är ett fynd. Eh, Andra bruksföremål, just den här skålar, gamla skålar är ju fantastiskt användbart. Och slå grädde i eller ha frukt i eller grönsaker och sånt. Får man pruta på loppis? På loppis ska man alltid pruta. Om det inte är så där skamligt billigt ändå. Är, är det loppis, då prutar man inte. För då är det familjen som ställer ut barnen som har samlat ihop sina grejer. Då prutar man inte. Då lägger man en extra 20 om det är bra grejer. Ja, just det. Eh, men är man en etablerad loppis, då kan man dila och vila lite grann tycker jag. Ja. Och på bondaktion så är det ju det är klubbatslag. Det är det som gäller. Vissa lägger på några provisioner eller en extra 10 eller något sånt där. Men det kan det, kan det vara värt som Min sexåring, när vi var på loppis han hade hittat något han ville ha, mm. så sa de att det kostar 10 kronor. Han sa, jag har 5. Ja, perfekt. Han kunde inte motstå honom. Han hade bara 5 också. Det är ett bra tips. Skicka in, skicka in barnen. <laughs> ett, ett annat tips är ju den här som precis har kommit ut i handen Det är en liten bibel som kommer varje sommar. Den kan man ha liggande i bilen, för den, den visar alla, ja, landskap för landskap, var loppisar finns och sådana saker. Ja, just det. Och det kommer en på sommaren. Annars är det svårt ibland att hitta på nätet kan man liksom inte googla, utan man får nästan gå till biblioteket om man ska hitta eh, lokala tidningar. Så ska ja. man till Öland en lördag då går man in onsdagen innan, tittar i lokaltidningen om det finns någon aktion eh, på, på lördagen. Sådär. Du, det är lite sugen här nu. faktiskt på. Det, det här känns som bakredskap, förresten. Nej, det där är en våg. Det är det. Ja, det, det är best, ingen bak, jag trodde att det var bakredskap. Ja. Jag kanske kan ta med den här nu när vi ska, Testa. Vi ska bort här och Testa. prata lite om bakring. Så. Tack så mycket för att du var med oss. Tack.